Match 3 och 4 för lag svart i Multistjärncupen. Den här filmen sponsras av Beckers, Eskilstuna Fasad och Kakel, Misab-gruppen, Nordic Spice och Treson. Välkommen tillbaks till Rosvalla och Hall C där Triangeln Svart just spelar sin tredje match. Och Haben får den där möjligheten. Simon på hörnan till Joel. Filip ger sig in i matchen och ger Joel den där möjligheten. Men i motståndarlaget står en riktig mur. Han är jätteduktig i deras målvakt. Som vi snart kommer att se. Svart går till anfall igen genom Miriam. Titta där. En kanonräddning från motståndarnas målvakt. Milos rullar ut bollen till Filip. Vi hittar Hugo. Filip fortsätter till Haben men bollen rinner iväg. Direkt på insparken. Bollen till Hugo. Till kontroll. Oj, vad tätt motståndarna står. Lilian dribblar. Får en skottmöjlighet. Men det här är en mycket bra målvakt. Simon då. Får en möjlighet här. Återigen stoppas han av den sista utposten. Milja försöker på en hörna. Tillbaks till Simon. Och där finns det en liten spricka i muren. Vi har 1-0 till Triangeln. Direkt efter avspark händer det här. Linus tappar bollen. Och. Filip räddar oss där. Simon nickar. Men missar passningen. Filip hjälper till. Bollen fram till Hugo. Som inte når Haben. Filip hjälper till. Fram till Haben. Vilken servering till Hugo, men där har vi målvakten med ett stort M. Simon då, har han möjlighet? Haben. Och en lite för brant passning för att Simon ska nå fram. Nu befinner vi oss i slutet av matchen. De gula trycker på och de svarta kämpar för att behålla sin ledning. Den där har Linus koll på. Hugo tar ner. Kör fast. Men ta hjälp av Miriam. Och där går slutsignalen. Den svarta reder ut situationen. Och vinner med 1-0. Då hoppar vi rast in i match nummer 4. Det är mindre folk nu på sidan av planen för att det är sent på lördagskvällen. Haben som hade den där möjligheten. Hugo och Filip. Fram till Miriam. Som snurrar. Men kör fast och vi nästan har med bollen. Svarta jobbar tillbaka, men kommer Milja. Ett skott tätt in till stolpen. Röna, kolla in nummer 10 i svart. Vilken strut från Milja Andersén. Triangeln går upp i ledningen. Joel har tagit på sig målvaktshandskarna. Och vill ju inte vara sämre än Linus, sin polare i mål. Här ser vi Simon hitta Haben och hade den där gått hem så hade det varit riktigt snyggt. Hugo vinner den bollen. Och hittar Miriam. Där har vi Simon. Bollen går vidare till Nino som så när får till ett läge. Hugo, William. Närkamp, William bryter fint där till Simon. Tillbaka till Hugo. Här utnyttjar vi hela planen. Kolla Nidos. En dribbler. Varför inte en gång till?
Men tyvärr blir han upphunden just i skottögonblicket. Hugo till Simon. Ner till Linus. Som vänder upp till Hugo. Hugo hittar Simon och titta, ett skott väldigt bra nere vid stolpen. Målvakten är där. Hugo tillbaks till Linus. Förlåt, Joel är det ju som står nu. Med röda, de kan också. Ett anfall, nummer 15 fram till nummer 21. Men Joel har klivit in mellan stolparna och får en dubbelräddning där i protokollet. Varför inte bjuda på lite spänning tycker Joel? Och alla triangelfans drar efter annan. Ny chans för de röda, men Joel tar den bollen också. Här har vi Simon fram till William som får någon slags tokryck och dribblar sig igenom hela det röda laget och avslutar i 1-2. 2-0 till triangeln, vilket också blir slutresultatet. För där är matchen slut. Och triangeln svart har gjort en mycket bra turnering.